Hej! Det här är sidan 149 i boken Matte 2a. Och den här sidan handlar om funktioner. Och vad en funktion betyder. Betyder så här, till exempel om någon säger till mig 4 plus 2 gånger 5. Hur mycket blir det? De frågar mig hur mycket. Och då måste jag först räkna ut 2 gånger 5. Så det blir 10. Skriver jag 10 här. Och plus finns här. 4 finns här. Lika med finns här. Sen räknar jag 4 plus 10. Det blir 14. Så mitt svar är 14. Så det här är en funktion. Eftersom det här svaret berodde på de här siffrorna. Nu kanske någon gör så här. Inte gör det så enkelt, utan tar man bort 5 och skriver istället x. Och så säger man till mig, här är svaret som är y. Då blir det en funktion också. Och man säger till mig, räkna funktionen. Men då måste de säga till mig, antingen ge mig hur mycket x är eller hur mycket y är. Annars kan jag inte räkna. Eftersom jag har 2 obekanta, x och y. Då måste jag hela tiden leta efter, har jag x eller har jag y? Någon av dem måste jag ha. Men kanske alla funktioner är inte så enkla, utan de krånglar till det, särskilt på vänster sida. De skriver inte så här, utan man skriver kanske istället y av x lika med, och så allt annat är likadant, 4 plus 2 gånger x. Så det här yx bara betyder, eller inte y, f av x man skriver, inte y heller. Betyder bara att det som är här är beroende på x. Bara betyder så, f av x. Men om jag känner mig obekväm med det här begreppet eller med den här, så skriver jag y, eller skriver jag ingenting. Jag bara tar fram svaret, så jag gör så här liksom. Jag skriver ingenting. Men hur ska jag veta vad är x då? De ger mig x. Till exempel de säger f av x, f av 0. Betyder att x är 0. Så alla tal eller siffror som är inom parentes betyder x. De säger till mig, gå och räkna hur mycket y är när x är 0. Så det är bara ersätta. Så vad gör jag nu? Jag vet att de vill ha f av 0. Betyder x är 0. Då går jag och skriver 4, precis som jag är van vid. Skriver 4 igen plus 2 gånger. Istället för x sätter jag 0. Sen igen här måste jag veta att jag måste räkna det först. Prioriteringsregeln. Så skriver jag 4 igen. Plus 2 gånger 0, 0. Och mitt svar blir bara 4. Och så säger jag till dem, nu har jag räknat. F av 0 är lika med 4. Eller skriver jag y lika med 4. Eller skriver jag svar 4. Nästa gång kanske man ger mig hur mycket y är och jag ska räkna ut x. Det beror på själva frågan. Men funktion är så att någonting är beroende av något annat, och man är van vid att hela tiden kanske att man har x och räknar ut y, men det är lika vanligt att räkna ut
Eller det är vanligt att man räknar ut y, man har x. Men det kan vara tvärtom. Nu ska jag kanske förklara det här så blir lite bättre. Samira beställer kopior av sina digitala bilder och priset, det här betyder bara priset är beroende av x. Och jätteviktigt att jag går på en gång och vet vad är x i den här frågan. Det är antal kopior. Okej, så om Samira beställer en kopia, priset blir någonting. Om hon beställer 2 kopior så ändras priset. 10 kopior ändras och så vidare. Då vet jag att x är antal kopior och här är priset som är beroende. Funktion betyder den här relationen mellan antal kopia och pris. Och jätteviktigt att jag på en gång skriver av det här i mina beräkningar. Det här är grunden för mina beräkningar. Att när jag läser en fråga går jag direkt till vad är funktionen. Hur den är. Så jag skriver en gång till och försöker skriva rätt. Inte missa något tecken eller någonting. Och inte titta jättemycket här så att jag ska titta bara på höger sida och hitta x. Och vad är det då i frågan? Så det här är en funktion, priset är beroende av antal kopior. Och då går jag och läser mina frågor. Första frågan, vilket är priset om det är 10 kopior? Betyder om x, ta bort x, ersätt x med 10. Då först måste jag skriva av det här som jag har. Så jag skriver bara kanske höger sida så det inte blir krångligt för mig. 9 plus 0,75x. 9 plus 0,75x gånger x. Det här är gånger. Så att jag måste veta när jag ersätter x måste jag skriva gånger annars blir det fel. Så skriver jag igen här 9 plus 0,75 gånger. Och så hur mycket x var det? Det var ju 10 kopior. Jättebra. Och så skriver jag 10 här. Och så börjar jag räkna. Jag räknar först det här. Jag räknar inte 9 plus eftersom prioriteringsregeln säger till mig gånger multiplikation före addition. Då skriver jag lika med 9 plus. Och när jag multiplicerar det med det så får jag 7,5. Eftersom man bara flyttar på komma ett steg. Eftersom 10 har bara en nolla. Nu är det jätteenkelt. 9 plus 7,5. Alla måste veta att 9 plus 7, 16,5. Och nu om jag vill så går jag och skriver det som är här så att min lärare inte blir misstänksam. Att kanske tror att jag inte kan. Jo, jag kan. P of x. Då skriver jag här. P of x. Och eftersom x är 10 då skriver jag 10 här. Och så här är mitt svar. Och nu letar jag efter enhet. Är det kronor? Är det meter? Vad är det P of x? Jag vet att x är antal kopior. Men vad är P of x då? De måste ha sagt till mig. De har sagt i kronor. Då skriver jag kronor här. Så om Samira beställer 10 kopior. Då får hon betala 16,5 kronor. Eftersom det här är jätteviktigt. Jag måste också påpeka att det här. Det tal som är bredvid x. Som är koefficient till x. Är alltid per en sak. Betyder per en kopia. Eller 1 meter. Eller 1 kilogram. Eller 1 gram. Eller
1 minut per en sak. Alltid som är bredvid x det här. Så. Nu går jag till B. Och det är B inte svårare. Bara ersätter jag x med 20. Istället för 10 ersätter jag x med 20 här. Så här skriver jag 20 istället för 10. Och så räkna. Det måste bli 2 gånger som 7,5 när jag räknar. Det måste bli kanske 15 här. Så jag är lite också uppmärksam på att mina svar är rimliga. Och 9 plus 15 måste alla kunna räkna ut. Och så skriver man här, tar man bort 10. Och så skriver man istället priset för 20 kopior. Blir såklart 2 gånger som 16. Även om jag inte kan räkna. Om jag har räknat priset för 10 kopior kanske. Eller kanske nej, inte så. Sorry. Det ska man inte. Eftersom det fanns lite någonting annat. Så jag kan inte räkna på det sättet. Utan jag bara räknar här. Hur mycket är 9 plus 15? Då är det 26 kronor. Så. Nu går jag till C. Beräkna P av 40. Nu säger de precis samma sak med olika formuleringar. Så P av 40 precis samma sak om de hade sagt x lika med 40. Men de säger P av 40 så att se om jag vet eller inte. Så är precis samma sak. Jag går och ersätter här 20 med 40. Och så räknar jag. Och så tar jag bort 20 här och skriver 40. Och räknar hur mycket det blir. Men det är bara en annan formulering. Nu går jag till exempel här. Nummer 4, eller D, om vi säger D, är lite svårare. Nu har de sagt, uttryck i ord bara. Vad P60 lika med 54 betyder. Det bara betyder om du beställer 60 kopior, då får du betala 54 kronor. Så betyder det. Och om du vill vara säker på det, gå och ersätt x med 60 och se om priset blir 54. Det blir säkert 54. Men de säger inte att gå och räkna eller göra någonting. Bara säger uttryck i ord. Vad betyder så? Nu är vi klara med den grejen. Så kommer vi till 4002. Funktionen g av x lika med 5 minus 3x. Återigen har man skrivit en funktion. Och som ni ser så kan man skriva vad som helst här. F eller G eller din första bokstaven i ditt namn som du vill. Och hela det här kan du också ersätta med en enda bokstav om du vill. Så spelar inte roll det här, vad är det här, men sättet att skriva finns många sätt. Man skriver så för att x ändrar sig hela tiden. Ibland är 0 och ibland är 1, ibland är minus 100 och ibland är 1000. Det ändrar sig hela tiden och hela det här ändras. Och så vet jag att jag har en funktion och de säger beräkna g av 0. Betyder när x är 0, vad händer? Då skriver jag igen det här och försöker skriva 5 minus 3x som är jätteviktigt. Om jag suddar det här kanske. Min funktion, jag skriver inte så att jag inte blir jätterörigt för mig. Då skriver jag bara 5 minus 3x. Så.
Och när g av 0 betyder när x är 0. Gå och ersätt bara x är 0. Vad händer? Då går jag och skriver 5 minus 3 gånger när x är 0 betyder här 0. Så räknar jag. 3 gånger 0, allt gånger 0 är ju 0. Minus finns, men det spelar inte roll här. Och så 5 finns. Och 5 minus 0, det är väl 5. Alla vet. Och så nu går jag och skriver det jag har. G av x och så g av 0. Så här var g av x allmänt. Men så fort jag ersätter x med 0, då skriver jag g av 0, g av 0. Jag kan kanske skriva 0 så att jag ser vad jag gör. Då skriver jag g av 0 betyder när x är 0, då är svaret 5. Så svar är 5. Svaret är 5. Precis på samma sak. G av 4 betyder ersätt x med 4. Ersätt x med minus 2. Så om jag låter 4 vara kvar för inte göra det, du bara tar 3 gånger 4 blir 12 och 5 minus 12. Måste man veta hur mycket. Men jag tar minus 2, se. När x är minus 2, se hur det blir. Så ersätter jag här, tar jag bort nollan, skriver 3 gånger minus 2, se vad som händer. Så. Minus 2, minus, när jag har minus, bättre att jag har parentes. Så 5 minus 3, nu måste jag tänka noga. Minus 3 gånger minus 2, hur mycket blir det? Minus 2 gånger minus 3, det blir plus. Då måste jag veta att här måste bli plus. Och 3 gånger 2 är lika med 6. Och hur mycket är 5 plus 6? Och nu skriver jag minus 2, minus 2. Så svaret är 11. Svaret är 11. Och 4 kan du göra och se hur det blir. Andra frågan. 4003. Amandas telefonkostnad i kronor kan beräknas med den här funktionen. Så jag går och skriver funktionen på en gång. Och jag måste veta vad är x här? Jo, det är antal minuter. Antal minuter. Så jag skriver min funktion. Spelar inte roll vad är det för bokstäver här. Det är olika varje gång. Men om här är x, måste alltid här vara x. Om här är t, måste här vara t. Så jag skriver k av x lika med, men jag bara skriver den här delen så det inte blir rörigt. Lika med 0,65x. Så. Och x är antal minuter. Vad ska jag räkna nu? Jag måste räkna k av 20. Betyder när x är 20. Okej. 0,65 gånger 20. Och så räknar jag. Om jag inte kan räkna med miniräknare, skriver jag svaret här. Och sen går jag och skriver precis det som stod här. Men jag ersätter x med 20. Så. Och så måste jag veta vad är för enhet jag skriver här. När man pratar för 20 minuter, tror jag, vad betalar man? Eller vad var det? Kostnaden i kronor. Ja. Så när jag pratar för 20 minuter,
Och den här siffran som är bredvid x betyder kostnaden för 1 minut. Bara 1 minut. Alltid för en sak. Och nu har jag gjort det här och går jag till B. Är det sant att det kostar 78 kronor att ringa 2 timmar? Nu har jag timmar. Och nu är det minuter här. Hur ska jag göra? Jag måste omvandla mina timmar till minuter. Betyder 2 måste jag multiplicera med 1 timme 60 minuter. Så om jag pratar i 120 minuter och ersätter x med 120 och se vad det kostar. Blir det 78 eller blir det något annat? Om det blir 78 säger jag såklart att det är sant. Om det inte blir det så säger jag nej, det var inte sant. Så jag precis här tar jag bort det här 20 och skriver istället 120. Eftersom jag pratar i 120 i 2 timmar och ser vad som händer. Så det är bara att multiplicera 0,65 med 120 och se vad det blir för kostnad. Så blir det 78 kronor så säger du ja, det är sant. Blir det inte, då måste du säga nej tyvärr. Och nu kommer jag hit förklara med ord vad K80 lika med 52 betyder. Det är jätteenkelt. Betyder att jag pratar i 80 minuter och betalar 52 kronor. Så det här är antal minuter man pratar. Telefonkostnad. Nummer 10. Hur länge kan Amanda ringa för? Här är lite måste jag tänka. Nu har jag samma funktion. Det har inte ändrat sig. Men nu måste jag själv ta fram minuter. Betyder jag måste själv ta fram x. Jag har lite annorlunda. Funktionen är precis samma. Men nu måste jag skriva 100 här. Om jag har 100 kronor, hur mycket kan jag? Betyder det här är en ekvation. Jag löser ut x. Och så skriver jag x här. Och nu måste jag lösa. Hur löser man så? Jo, det är jätteenkelt. Att jag har en ekvation. Jag vill ha x ensam här. Inte någonting bredvid x. Då måste jag dela båda med 0,65 här och här. Och så när jag delar då blir det 1 bara. Bara x kvar på den här sidan. Och går jag med miniräknaren delar 100 med 0,65. Och så står det att man kan ringa för 153,8 minuter. Betyder om jag avrundar 154 minuter. 154 minuter. 154 och så minuter. Så. Vill man ha det i timmar måste jag kunna omvandla. Och så vidare. Så 154 minuter. Har de sagt i timme eller de inte sagt någonting? Nej, det var inte här. Det var här. Hur länge? Bara hur länge betyder hur många minuter bara. Så, hur länge? Så det är rimligt också eftersom 80 minuter 52 och här är nästan som, inte dubbelt som 80 men då är det rimligt att man kan ringa 154 minuter man kan ringa för. Nu kommer vi till den här
funktionen, vi har också en funktion, jätteenkelt, visar kostnaden och X är liter bensin. Och 16 betyder 1 liter kostar 16 kronor. 1 liter, eftersom det är liter. Vad kostar 10 liter? Om 1 liter kostar 16, vad kostar 10? Det är bara 16 gånger 10 och så blir det 160 kronor för 10. Och bestäm K25. Samma sak betyder om jag köper 25 liter. Så jag ersätter X med 25 och så skriver jag 16 gånger 25 och här kan jag skriva K av 25. Så samma sak. Om de säger 10 liter eller de säger K av 10, samma sak. Om man säger K av 25 eller om man säger 25 liter bensin är samma sak. Och så bara räkna hur mycket 16 gånger 25 så får jag svaret. Vad kostar bensinen per liter? Det här är jätteviktigt. Du bara läser av här. Alltid är det som är bredvid X. Då säger du 16 kronor, 1 liter bensin. Och det är rimligt svar också. Tänk dig att du har 500 kronor. Hur många liter bensin kan du tanka om du dessutom köper en tidning och godis för 44? Så nu är det lite krångel eftersom nu köper vi godis och tidning och måste. Det finns 2, kanske 3 sätt att räkna det här. Det första är att du gör det enkelt för dig själv, eller jag gör det enkelt för mig. Först måste jag veta, jag har 500 kronor, jag går och köper, tar bort det här 44 så se hur mycket jag har kvar för bensinen. Så jag har 500 minus 44, 10 minus 4, 6 och 9 minus 4, 5. Så jag har 456 kronor kvar att handla bensin för. Så kronor. Och sen går jag och jag har ju min funktion så jag skriver det. Och pengar istället för hela det här skriver jag så. Skriver jag 4, 5, 6 lika med 16 gånger X. Eftersom här var pengar betyder här var vänster led. Nu räknar jag en vanlig ekvation. Jag delar båda led med 16 här och här. Och så X är lika med 456 delat med 16. Och så kan man köpa 28,5 liter bensin. 28,5 liter. Kanske om jag skriver så är bättre X lika med så har jag lite plats att skriva. Så här är liter. Liter bensin. Så nu ser man att det är faktiskt inte så farligt med funktioner. Man bara måste bekanta sig eller vara lite, vad är det här? Och alltid inom parentes är X, om det är X till, om det inte liksom, ibland kanske inte X här, kanske är T. Då är det inom parentes T. Liksom, så att man vet det här är inom parentes, är det som finns här. Ja, då stannar jag här och de andra sidor som är kvar kan jag kanske i annat tillfälle förklara lite och jag hoppas att man går och tränar mycket mer. Så att bara man är bekant med begreppen och det här krångliga sättet att skriva. Ja, det är så bra.